Svårt att säga om vilken form de här killarna är i, alltså över alla lagen. Så jag tror att det kan bli en väldigt jämn och spännande final. Vi glömmer inte bort Italien förstås, som alltid känns som höjer sig också i lagkapssammanhang. Ja, de har haft de senaste mästerskaperna väldigt fina just lagkapssinningar. Väg nu på den första sträckan. Vi tittar extra på kinesen som sagt. Pan Shanle som direkt går upp till spets i den här lagkappen för sitt kinesiska lag. Vi ser honom på den sjätte banan. Det är väldigt snabbt på 22-26. Det är en ruggig öppning. Ja, verkligen. För Pan Shanle. Och Kina har ju inget dåligt lag där bakom heller. Det är samma lag i visserligen som vi försöker, men det finns nog möjlighet att höja sig lite grann. Här får de i alla fall en väldigt bra start. Miresi för Italien kan ge Italien en andra plats kanske. Ungraren Nemeth går också bra. Titta här till och med. Han har gjort 46-80. Det är inte sant. 46 och 80. Vi har last.